Har ni funderat på vad som behövs egentligen för att börja sända live på nätet? Streama, alltså på YouTube och så alltså. Det finns ju andra plattformar. Man kan göra det med mobilen, men jag anser det blir inte bra. Vissa saker behövs. En rejäl kamera, ett videofångarkort av något slag. Det finns ju olika utförande. Jag har ett här som sitter på en HDMI-kabel som man även behöver koppla till kameran. Här har vi då, alltså det väl investerade pengar det här. Och en bra adapter. Och inte nog med det. Den tänker ha en sladdhärva med en klump som ser ut som ett batteri. Ja, det är en dummy för att man måste ha konstant ström. Det finns inget tråkigare än en batteri dör. Och sist men inte minst, förutom en dator du kopplar med OBS Studio. En studiomikrofon. Sittande står på ett stativ. Och gärna god belysning så man syns ordentligt. Åtminstone hyfsat. Man får ju se till att ljuset faller lagom sådär mot den. Man kan ha lite sådär punktbelysningar så, men ingenting som pekar rakt in i kameran. För det blir ju inte bra. Solljus direkt in i kameran, det blir blaj. Jag lovar er, det finns de som gör det när de spelar in sina klipp. Jag nämner inga namn, men jag är ledsen att säga det, grabben. Vänd på kameran så du får ljuset i ansiktet istället. Det gör mycket bättre resultat. OBS Studio, hur man använder den. Ja, det finns en sjukt många guider där ute på nätet och plöj igenom dem. Du behöver en PC, Mac, vad du nu har tillgång till och koppla allt det här till och sen ett gratisprogram, OBS Studio, bara installera. Och sen handlar om inställningar på kamera. Så allt sånt här kan man läsa sig till ute på nätet. Exakt, det tog tid att hitta allt sånt där så det blir bra alltså. Och sen kan man göra inställningar i equalizern i programmet så man får ett hyfsat bra ljud ändå, gärna med lite vuxna eller mer pondus i rösten. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen göra idag på ett eller annat vis och inspirera er att våga börja. Det är en kul att ha en hobby. Så ses vi i ett kommande klipp. Får ni ha det. Ciao!